jag pratar med spöken. Hej spöken, är du här idag igen? Ja, ja, fina kläder har ni på dig idag. Ja, nu tvättar du. Blanda in hundens namn. Och han blir också här och till. Ja, där är han. Du ska börja plocka av huvan lite lugnt. Och så prata. Oh ja. Det var inte så farligt som var där under. Du duktig du var. Vi kan gå bort till nästa spöke. Jag tror hon är ganska färdig. Gå bort till nästa. Prata. Och ta med henne. Och så börjar ni med huvan där och pratar. Hej spöke. Jobbar ni tillsammans i team idag? Ghostbusters, ja. Titta, nu är Ampli så pass intresserad av spöken att hon smittar iväg igen. Vi glömde kopplet här, Husse. Ja, precis. Hämta upp det, Husse. Så här är det bra. Här är det andra spöken. Det är bra, tjejen. Jätteduktig, tjejen. Nu går vi hem till Matte då. Precis, Matte ser man inte så mycket just nu. Det är lite intressant att se från sätter kontakt hos Lina då helt plötsligt. Precis, helt plötsligt. Ja, plötsligt dör hon som skydd. Det var verkligen så att hon inte tog lite. Ja, det är du, men jag tror att jag tänkte väl att jag hände dig som skydd. Ja, och just att jag fick koppla.